God morgon, Tobbe här. Slänger mig rakt in. Jag är sen idag. Vet inte varför jag tycker jag är på tidigt, men det hjälper inte alltid. Ibland är det lite sekt i knoppen. Och då är det någon som sitter och tänker där. Jag riktigt kände det. Vadå? Ibland är det sekt i knoppen. Jag kände riktigt kommentars. Ja. Okej. Igår på S&P 500 så kan vi konstatera att det inledde ju, vi kan konstatera att det inledde ju brant neråt. Det inledde brant neråt. Indexet punkterade 200 perioders medelvärde i 5 minuters grafen. Och ska ta 15 istället förresten. Så, i 15 minuters grafen så tog det stopp vid 200 perioders medelvärde, och där har vi nu kursen precis vid MA20 och MA200. Ska ta en kort titt i. Här har vi en viss spänning upp mot i 30 minuters grafen, och i 60 minuters grafen är det ytterligare lite spänt upp mot den här nivån strax ovanför 13.50, 13.58, 13.54 var det kanske först. Ja. Jag sa igår att vi var på väg att få vi hade en ganska spänd gummisnodd, och vi närmade oss den här nivån vid 38% Fibonacci och samtidigt 20 dagars glidande medelvärde, och att vi kunde förvänta oss ett negativt omslag antingen där eller nu börjar närma oss den här nivån. Nu fick vi ett negativt omslag redan igår, och vi fick dessutom en stängning. Om ni tittar på stängningskursen här, så var den alltså den lägsta sedan förra måndagen. Här hade vi en stängning förra måndagen på 13.16.40, och igår hade vi en stängningskurs på 13.13.5. Så i princip hela förra veckans smygande uppgång då, inklusive denna veckan, är då utraderad. Samtidigt är det ju så, efter sådana här långa nedgångar så är det ju, även här kan vi koppla en gummisnodd, och gummisnodden blir ju spänd i och med att vi har långa kursstaplar. Och det är väldigt vanligt, och det ser vi rent, om vi tittar rent visuellt, när vi har långa kursstaplar i grafen, så är det väldigt vanligt med kortare och ibland längre rekyler efteråt då. Så att ta position vid nivåer som är nära lägsta nivån efter en sån här lång röd, eller för den delen på samma vis en lång grön kursstapel, är normalt lite dålig timing. Sen är det klart att i samband med ett kraftigt omslag här fick vi ju en fortsatt uppgång då, men som sagt, man ska vara försiktig. I samband med sådana här långa kursstaplar, som sagt, stor risk för att vi får. Sen dessutom kommer det mycket statistik i eftermiddag. Men däremot kan vi konstatera att vi ska kanske vara väldigt försiktiga med att skala in oss för uppgång nu. Åtminstone till de här nivåerna har tagits ut. Så inför dagen så tror jag, men som sagt, det kommer mycket amerikansk statistik och annat i eftermiddag. Och jag är helt övertygad om att man kommer göra vad man kan för att få Spanien att framstå som lite mindre dramatiskt än vad det egentligen är. Och det kan naturligtvis stärka euron, för dollarn att falla och börsen att vända upp. Men som sagt, vi får se. Vi ska i alla fall leta efter negativa omslag i det kortare och medellånga perspektivet. Det längre perspektivet är fortfarande, långa trenden är fortfarande stigande, och kursstaplarna ovanför. Så att så länge den nivån inte är punkterad, så ska vi inte vara inne i några längre tider för uppgång. Tittar vi då på OMX. Har vi där. Så fick vi ju, jag ska bara zooma. Jag får lite klagomål på det. Jag glömmer bort det. Det är det som är problemet. Men som sagt, ju mer ni påminner mig, ju bättre är det. För att jag inte zoomar in så man ser ordentligt. Och det kan jag faktiskt förstå. Det är lite rörigt kanske att titta på filmen. Om vi tittar på OMX, så kan vi konstatera att på ovansidan här så har vi ju en viktig
motståndsnivå vid 1004 ska den vara. 1004, 1005, jag kanske ritar lite taskigt. Men 1004 är det i alla fall. Och 1006, 1007 här uppe också. Sen har vi 1014, 1033. Ni känner igen de här som jag tjatar om. Som ett mantra varje morgon. Men innan förresten, för att göra det så opedagogiskt som möjligt. Så att ni inte sitter och somnar. Utan måste anstränga er till det yttersta för att hänga med på mina snurriga tankegångar. Så börjar vi likadant här. Vi börjar i femminutsgraferna. Kan vi konstatera att vi har en fallande motståndslinje som möter upp här någonstans vid 9,92. Vi har ett visst avstånd här upp mot 9,94. Jag kan tänka mig att det kan bli ett visst, eventuellt efter den här branta nedgången, att det kan bli ett visst drag upp mot den nivån här uppe vid 9,90-9,94 någonstans då. Inte någon direkt spänning i 15-minutersgrafen och i 30-minutersgrafen så samma sak där. Ligger och testar av 200 periodens medelvärde. Och här uppåt 1000, nästan vid taket i kanalen 1011, så har vi nivån i 60-minutersgrafen. Den här formationen, som ni ser, den öppnade ju under mitten på den här gröna kurstapeln. Här har vi en Maroboso-linje här då på 996 och öppningen skedde här då på 994. Så det kallas för, den öppnar under Maroboson, Maroboson-linjen, och stänger nedanför förra dagens öppning då, och till och med nedanför den lägsta nivån, så kallas den här formationen för Below the Stomach. Och det är en negativ omslagsformation då. Och allting pekar ju här på att vi ska fortsätta på att ta och leta efter negativa omslagsformationer, precis som vi gjorde här nu då i samband med att vi testar av antingen 200 dagars, 20 dagars eller någon av de här nivåerna då. Det mesta pekar ju på i den här att det ska fortsätta neråt, men som sagt, som det är nu, dels är det positiv månadseffekt någon eller några dagar till, och jag är helt övertygad om att ECB och alla politiker försöker att lindra uttalanden från Spanien och försöka att få det där att vända det till något positivt, och kommer med all sannolikhet att börja prata om stödpaket och euroobligationer och allt som kan tänkas lindra fokus från det fokus borde vara ställt på. De problemen som är söder om Alperna. Men i vilket fall som helst, så även om det kan bli en kortare uppstuds, så tror jag, om inte det kommer väldigt positiv statistik. Vi kan titta på förresten vad det är för statistik i eftermiddag. Det kommer mycket till ett batteri med statistik. Och de viktigaste tidpunkterna, det är redan nu i samband med öppningen, så kommer Draghi, ordförande i ECB, att hålla tal. Det är viktigt för han säger det. Och sen i eftermiddag så är det 14.15, 14.30 som är de viktigaste hållpunkterna då. Där man får preliminära BNP-siffror och sysselsättningsstatistik för den privata sektorn i maj. Och det är viktiga siffror. Vad händer mer? Om vi tittar på den amerikanska terminen då. Kommer inte ihåg den så. Oj. Vi kan konstatera att här stängde Stockholmsbörsen igår och vi såg att det var fallande kurser, fortsatt fallande kurser i USA fram till stängningen, och sen har det varit lite då lite skvalpigt med svag dragning neråt i Asien. Men sen ser vi här att någonting har hänt den sista timmen. Vad det är, det vet jag inte, om det är några rykten. Jag har inte sett någon information om att det har kommit någonting. Vi ska se här om det står något. Nu blir det tyst, det är bara för att läsa samtidigt, kan inte prata. Nej, det står inte någonting. Jag vet inte. Man ska inte heller hålla på att söka i bland statistiken för att se orsak och verkan, utan det bara konstatera att det har vänt upp, och det kan bero på någon valutaförändring eller det kan bero på precis vad som helst. Förhoppningar om att det ska komma fram någonting idag nu innan de asiatiska börserna stänger helt. Men om vi tittar då i Asien, så kan vi konstatera att de flesta, här är det bara de defensiva
sektorerna som stiger. Verkstad faller mest. Finans. Japp. Och tittar vi då på det ser ut i Asien så kan vi konstatera att Nikkei faller 1,3. Sydkoreanska Kospi 0,4. Och Shanghai ligger kring nollan. Honken faller 0,7. Och i Australien ner 0,5. Och vi ska se här vad det var jag tittade på för aktier i morse. Två sekunder ska vi se vad det var. Jag kommer inte ihåg vad det var jag tittade på ett ögonblick. Just det, det var Telekom jag hade snurrat in på. Ska vi se här om vi tittar på Tele 2 då. Jo, så här var det jag tänkte, nu kommer jag ihåg det. Så mycket med min... Så. Jag tittade på Tele 2 och jag rekommenderade inte, utan jag sa att här kunde man börja leta. När jag senast hade det med på ett videoinlägg så sa jag att här kan man börja leta efter en positivt omslag för att avståndet till EMA 200 hade blivit för stort och gummisnodden var på kort sikt väldigt spänd. Här har vi ju utdelningen då 0,2 euro har jag för mig då. Nej, inte lite den. Ja, det var nog Nokia jag tänkte på, förlåt. Glömde, men här var också utdelningen. Kommer inte ihåg hur mycket det var i Tele 2 däremot. Med åttas. Nej, skit i det. Det som är intressant nu med Tele 2, det är att nu har vi ett återtest av den här nivån kring 107 kronor. Vi börjar få en positiv divergens. Vi ser att stokastik stiger och kursen har fallit och närmar sig återigen den här 107 kronors nivån. För den som gillar risk, men det handlar ju om den som gillar risk då, för det är betydligt högre risk än normalt i den här positionen i så fall då. Men skulle OMX vända upp nu då, så kan man ju ta position här nere kring den här nivån då och lägga stoppen strax under här, låt säga 106,50, och då riskar man, om man kommer in på dagens gårdagens stängning då, så riskar man 1,50. Blir det någon uppstått så kan vi ganska snabbt komma upp till 109,50 och kan ta position kring stängningskursen igår vid 108 kronor. Och då stänger vi hälften av positionen 2 for 1. Då innebär det att vi har eliminerat affärsrisken. Då kan det falla ända ner till stoppen utan att vi förlorar pengar. Och sen tycker jag att man ska stänga ganska tidigt. Någon krona till här uppe, uppåt 110-111 kronor någonstans innan det börjar gå tungt. Innan MA20 hinner i fatt. Och så stänger man där. Då kan man ta en position med ganska begränsad risk. Och eftersom det är tvärt emot trenden. Precis, eftersom det är tvärt emot trenden och det är en fallande kniv vi har att göra med i stort sett. Så tycker jag att vi ska ta det med betydligt mindre positioner. Och bara på någon eller max några dagars sikt. Vilket innebär att man bör stänga positionen kanske redan imorgon kväll. Eller absolut senast måndag kväll. Och sen så upphör den positiva månadseffekten. Se också att aktien befinner sig och gjort här hela vägen ner i fear zone. Så att det är ju väldigt hög risk. Men å andra sidan så kan det gå snabbt upp när det väl vänder upp. Därför är det intressant. Sen tittar jag nu även på Nokia. Som jag hade förfrågan på. Det var därför jag tittade på den. Där hade vi utdelningen 0,2 euro, ja, precis. Det är samma sak här. Vi kan se att stokastik stiger. Det här är också hög risk. Aktien har inte stängt ovanför MA20 en enda gång sedan den 3 april. Och då var det bara några dagar här. Så att det är bara frågan om kortare uppstudsar och sen så tar det fart neråt igen. Men den som gillar risk kan ju, samma sak här, ta en position med hyfsat låg risk, men vi ska ju definitivt ner igen, det är jag ganska säker på. Men som sagt, det kan bli någon eller några dagars risk och man kan se det som en lottsedel. Man kan lägga stoppen tight och köra en 2 for 1 och sen glida med upp en liten bit då. Yes, that's it. Jag tror jag håller där. Faktiskt. Ja, det gör jag. Ha det bra, tack, hej.